Då tänkte jag lösa algebraiskt hur långt hopparen har fallit när hastigheten är 40 meter per sekund. Så det jag måste göra här då det är att räkna integralen för den här funktionen. För arean under en vt graf det blir hur lång sträcka någonting har rört sig, alltså hur långt hopparen har fallit. Men för att kunna räkna ut det så måste jag veta hur lång tid det tar innan hastigheten blir 40 meter per sekund. Så jag måste börja med att räkna det här. Jag måste börja med att räkna vad 80 parentes, 1 0,88 till t Lika med 40 har för lösning. Jag dividerar med 80 på båda sidor så får jag 1-0,88 upphöjt till T. Är lika med 0,5. Sen tar jag och adderar det här 0,88 upphöjt till t på båda sidor. Så får jag 1 är lika med 0,5 plus 0,88 t. Jag tar och subtraherar en halv på båda sidor. Så får jag 0,5 är lika med 0,88 upphöjt till t. Och så sen tar jag tionde logaritmen på båda sidor för att få ner t. -t. Så då får jag log 0,5 är lika med t log 0,88. Jag delar med log 0,88 på båda sidor så får jag t är lika med kvoten log 0,5 log 0,88. Och Det här kan jag räkna ut på räknedosan. Log 0,5 delat med log 0,88. Och Det här är då ungefär 5,422. Vi nöjer oss här med värdesiffrorna, annars blir det ganska jobbigt att räkna. Och hålla koll på alla de här siffrorna. Sen så skriver jag om den här funktionen v av t. Som var 80 parentes 1 minus 0,88 upphöjt till t. Jag multiplicerar in 80 i parentesen så får jag 80 minus 80 gånger 0,88 upphöjt till t. Så där. Sen så tar vi och tar integralen nu. Från 0 till 5,422. Av just det här då. 80 minus 80 gånger 0,88 upphöjt till T DT. Hittar en primitiv funktion till det här då. Så blir det 80 T minus 80 Gånger 0,88 upphöjt till t. Det här är en exponential funktion. Men när vi deriverar den här sen så kommer ju ln 0,88 fram här. Så då måste jag dela med ln 0,88. Sådär. För det här är ju inte basen E. Så LN0,88 dyker fram. Så 5,422 var över gränsen och undgränsen gränsen är 0. Och så sen börjar vi sätta in den över gränsen. Så får vi då 80 gånger 5,422 Minus 80 gånger 0,88 upphöjt till 5,422 Delat med LN 0,88 Sådär, då har jag stoppat in den här övergränsen. gränsen. Sen är det minus den undre och sätter jag in en nolla här så blir första termen noll. Och den andra termen här då blir det 0,88 upphöjt till noll och det blir 1. Så då blir det minus 80 delat med LN 0,88. Sådär. Ska vi se om vi kan avsluta parentesen där. Så! Och det här blir väl ungefär lika med någonting. Och nu så får vi slå det här på räknedosan. 80 gånger 5,422 Minus 80 gånger 0,88 Upphöjt till 5,422 Sådär och så ska vi dela med ln 0,88 Så. Minus, sen är det parentes, 0 minus 80 Delat med ln 0,88 Och här är det ruggigt lätt att göra fel och nu håller vi tummarna Sådär 120,86 Det är ungefär 121 meter Så svar Hopparen har fallit ett, cirka kan vi sätta före också, 121 meter när hastigheten är 40 meter per sekund.